Tredje kvartalet 2017 så laddade vi ner 26 miljarder appar. Det är så stort så det går nästan inte att förstå. Och det är ändå bara upp 8% emot 2016 så man kan säga att kurvan har planat ut lite grann. Men vilken jäkla tillväxt! 26 miljarder appar har det laddats ner. Och då pratar vi inte om, om uppdateringar eller att man laddar ner för andra gången för man byter telefon och så, utan vi pratar verkligen om första förstagångsinstallationer. 26 miljarder. Det är App Annie som berättar det här för oss. Analysföretaget som under många år har verkligen hållit örnkoll på våra appbutiker. Med fokus då på eh, Apples App Store och Googles Play Store naturligtvis. För de två är ju nästan de enda som finns kan man säga. Och De berättar ju mycket mer för oss. Till exempel så berättar de att Play Store är dubbelt så stor som App Store i antal nedladdningar och att den skillnaden är ökande. De berättar också att nästan hela den skillnaden går att hänföra till emerging markets, alltså tillväxtmarknader. Det vi tidigare kallade för utvecklingsländer. Och Det här är ju superintressant för att om vi har knappt 4 miljarder användare på internet idag och det kommer att dubblas framåt så sker ju hela den tillväxten i Emerging Markets, alltså i våra tillväxtmarknader. Och, och då kan man onekligen påstå att Android ligger ganska väl positionerat där. Men det är volymen i nedladdningar. Om vi istället tittar på pengarna, hur mycket pengar som snurrar runt i, i de här butikerna, så är Apple faktiskt dubbelt så stora som, eh, eh, som Google Play Store där. Och Det är ju jäkligt spännande. Man kan säga att om du vill nå en stor marknad så ska du satsa på Android och om du vill tjäna pengar ska du satsa på iOS. Nu gör ju de flesta båda delarna men det är en, en fantastiskt såhär mindboggling skillnad. Men det är också fascinerande att titta på pengarna här. Eh, tredje kvartalet 2017 en 17 miljarder dollar. Det är en stor marknad men tanke på att den inte ens fanns för 8-9 år sedan iPhone har ju funnits i tio, men det tog ju ett tag innan App Store lanserades och hela den här resan började. Men 17 miljarder dollar och det är upp 25% så att, ska man säga, benägenheten att betala och volymen på den ekonomiska marknaden växer snabbare än antalet nedladdningar och den rent generella volymen på, på App Store och Play Store. Och det är också spännande naturligtvis att, att Apple genererar så mycket mer pengar i sin App Store än, än vad Google Play Store gör. Man kan också dra de här linjerna framåt. Och då säger analytikerna igen, från App Annie att 2021 så räknar man med att den totala marknaden, den totala appmarknaden kommer att vara värd 6,3 biljoner dollar. 6,3 biljoner. Det är så mycket pengar så det går nästan inte att föreställa sig. Det som jag tycker är riktigt spännande med den här marknaden, det är ju inte bara vad den, vad den möjliggör för oss som lärar hem. Utan det är vad den möjliggör för de som skapar appar också. Och jag gillar ju att berätta historien om Hugo Falk, den 12-åriga skolungen ifrån Göteborg som gick till klassläraren och sa, det här med att göra läxor så är det ju kul men var är appen så att jag slipper sitta och fumla med, med glosböcker på bussen? Och läraren såg ut som en fågelholk. Och då gick Hugo hem och skrev appen själv. Den finns på App Store idag. Du kan ladda hem den. Den heter Learnit. Den finns naturligtvis i en gratisversion och i en premiumversion. Bra där Hugo. Den ena är annonsfinansierad den andra kostar en, en tia att köpa. Och den ligger alltså, den ligger bra till på Och Det här är en 12-åring som gjorde detta. Han hackade ihop den här appen själv och, och fick in den i App Store och, och har tjänat tillbaka utvecklarlicensen med råge vid det här laget. Och Det där behöver vi klura på liksom. Att, att den tillgängligheten finns idag. Att, att, att skapa ett sånt enkelt insteg på en marknad som är värd 6,3 biljoner dollar 2021. Men vi behöver också fundera på att inte bli alldeles för förförda av det här. För att det finns också över 2 miljoner övergivna appar bara i App Store. Och jag tror att den siffran, jag har inte kollat, men jag tror att den siffran är avsevärt högre i Play Store, i Google Play. Och det är ju så att bara för att du skriver en app så betyder inte det att den är värd någonting för någon annan. Och jag skulle bara vilja att vi i ljuset av de här siffrorna kanske ändå besinner oss lite grann och funderar över det krut vi lägger på appar idag. Det är inte alla förunnat att, att få till en sån hit som Hugo har fått med Learnit. Utan vi måste verkligen se till att vi fyller ett behov. Ja, men vi håller där. Vi får klura på det här lite grann För att här finns mycket att säga om, om, om webben och appvärlden och sådär. Men, men tiden är ute nu. Åh, oh, kolla! Ser ni att jag sitter med en tv i bakgrunden där? Där, där är en tv. Um, jag är på ett hotellrum som vanligt och jag måste vara en liten så sidebar. Jag kan inte komma ihåg när jag satte igång tvn på hotellrummet senast. Det måste vara 10 år sedan känns det som. Så tänk om du kunde sluta ställa in den där svarta, bedrövliga påminnelsen om en svunnen tid och istället se till att vi hade bättre wifi på alla hotellrum. Men det var en helt annan sak. Fundera nu på appar istället. 6,3 biljoner dollar